Ja, 407. Då ska vi beräkna, bestämma den här resultanten, både till storlek och riktning. Då ska vi försöka göra det lite utförligt. Vi gör ett rutnät och så ritar vi upp de här krafterna som finns i boken. Den ena var 10 Newton. Det var 45 grader mellan dem och den ena var 10 Newton. Det var den och den andra var 6 Newton. Och parallellförflytta får man ju göra, så det gör jag. Ritar med blått här, jag förflyttar 10 Newton upp och 6 Newton bort. Och det är den vi ska beräkna. Till storlek och riktning. Jag flyttar ut det där systemet. Så det ser ut så här. Och det jag gör nu är att den här 6 Newton-kraften, den kan jag ju tänka mig att den sitter här borta i det lilla blåa systemet. Alltså ungefär så här. Men tänker mig att det blåa systemet flyttas ut ytterligare en gång. Så behöver jag ju ta reda på y-komposanten och x-komposanten. Därför att jag vill ju ha en ny triangel som bara innehåller r, min nya kraft. Det här kan jag räkna ut, x och y. Det får jag. Cosinus är ju närliggande och sinus är motstående. Så x är ju 6 gånger cosinus 45 och y är 6 gånger sinus för 45 grader. Så om jag nu bara tittar på min nya resultant R, så ser ju den, det är alltid bra att ni ritar upp så mycket ni kan. Då ser det systemet ut på det här sättet. Och här ska jag bestämma R och alfa. Och Pythagoras sats ger ju direkt ett uttryck för R. Så 10 plus x, som ju är 6 gånger cosinus 45. Så ska det kvadreras. Plus y, som också ska kvadreras. Och sen ska vi dra roten av detta. Och det här, då tar vi, nu har vi inte ni den här miniräknaren, men det är viktigt att sätta in grader och inte radianer. Rätt vinkelenhet, vinkelmått. Nu gör jag allting direkt på det här viset. Det är noga med att sätta ut parenteser. Hellre en parentes för mycket än för lite. 14,9 får vi det här till, ungefär. Och sen så har i den triangeln här nere, den svarta triangeln, så ser jag att tangens för den här vinkeln, det är motstående katet genom närliggande. Det vill säga y genom 10 plus x, ja. Och tar jag arktangens på den högerledet så får jag vinkeln alfa till, ska vi se vad det blir. Så det är 6 gånger sinus 45 genom 10 plus, och här är det också viktigt med parenteserna. Studera detta, det här tror jag funkar på era miniräknare också. 16,6 grader ungefär. Så då har vi löst det.